Hej, hej och välkomna till en ny Minecraft video med... berätta. Softis. Softis? FFS heter du väl? Uh, ja. Jo, ja. det är sant. Och Whippit! Ja, uh, du heter väl Chris Whippit? Okej, okay, Chris Whippit! <laughs> <laughs> uh, vad ska vi göra idag? Vi ska göra en tårtutmaning. Man ska göra en tårta så fort som möjligt. Yep. Och den som hinner först vinner. Det har jag aldrig gjort. jag har gjort den en gång. Och Jinx har gjort den. Ja, jag gjorde den mot honom. Ja, ah, okej. Okay. Gjorde jag. Och Figgen. Figgen och Jigs var det. Och det innebär att man ska göra en, en, en tårta som sagt då. Och då behöver man tre hinkar med mjölk, man behöver två stycken socker, ett ägg och tre stycken wheat. Jajamen. På... I, I normala fall så gör man den kanske på... Ifall man gör den själv så gör man den på kortast tid möjligt. Men nu är vi två som gör den mot varandra, den som gör den först vinner helt enkelt. Mm. Så, nedräkning. Ja. Ska jag räkna ner? Yes, yes. Ja, tre. <laughs> två. Ett. KÖR! Noll! Woho! Nej! <laughs> jag var ute efter sockeret, ja. jag. Ja med! <laughs> Nej! <laughs> Inte <laughs> hålla på! Nej! Nu fick du de flesta av <laughs> dem. Alltså det räcker med en. Nej, två. Två räcker det med. Och. Fick du två? Ja, jag fick två. Sen också. <laughs> det var mer på andra sidan där annars. Ja, jo jag såg det men det hade tagit sån tid att simma dit. Mm, det är sant. Kom jag ju efter lite här ändå då. Jag trodde inte du såg dem där. <laughs> För att jag stod med ryggen till menar du? Ja. Jag såg att du tittade till lite där, och jag tänkte att han såg dem aldrig. Uh. Ja det var synd. Det gjorde efter. jag ju faktiskt. Woho! Take gick in inventory. nice! Ah nice! Yeah. Jäklar ja, det måste man göra. Annars, like a boss. Annars kan man inte få nästa achievement som är Getting Wood! <laughs> Precis. <laughs> ja, det, annars ser vi ju inte den som... För det, man, det är ju en, en achievement när man får tårtan. Då ser vi ju chatten vem Aha, som, som först. okej okay, okej. Okay. Men det, det har vi inget som krav att man måste ha den här teamen, utan det är den som har en tårta först helt enkelt. Jo, men, men då ser man ju. Istället Precis. för att säga 'Jag har en tårta' Jag och har en tårta! Men jag kastar, det är lava. ja. Uh, yeah. <laughs> men inte längre. Okej. Okay. Nej uh, men då, då ser man. Jäklar vad du får grejer här nu! Eh, uh, ja. Yes. Vad sysslar du med? Jag fixar. Jaha okej, okay. du gjorde en sån där fixerino. Fixerino fixerano. Varför fick inte jag shement för? Jag gjorde också en pickaxe. Fast bara för att man fixar äh, grejer betyder ju inte det att... Man på något sätt. Men vafan vad långt ner det är till stenen varje gång jag ska hugga i en challenge. <laughs> ja det var så 17 lag i jord. <laughs> ja! Och sen behöver man, för tre hinkar så behöver man nio stycken iron då. Ja, exakt. Eh, har du något sorts rekord på en sån här eh, challenge eller? Nej. Jag, nej, Jag har ju bara gjort den en gång som sagt. Ja. Men eh, det var ett tag sen. Och jag har inte en aning om hur lång tid det tog, tyvärr. Tidsmässigt sett, nej precis. För vi är uppe i tre och en halv minut nu, men jag kan tänka mig att en, en, en av <laughs> de minuterna är när vi pratade förmodligen. Mm, vi har ju bara Eller mer. Mm. Ja, det är faktiskt helt sant. Uh, nej, varför får jag ingen achievement för? Vad är det här för någonting? Jag gillar inte dig. Nej. För du fick väl achievement när du gjorde pickaxe och grejer? Eh, uh, ja. Yes. Det fick inte jag. Det var ju lite udda. Men vad fasen var du får skit hela tiden! Yes. Lägg av nu. Okay. Det är inte roligt längre. Nej. Det är över nu. Tommy tycker om Ready to fly for a white trash. Yes. Hade någon sorts uh, sjungarvideo häromdagen. Ja, du hade ju det. Jag hade det. Brukar sjunga i våra videos. Brukar faktiskt. du det? <laughs> sjunga och sjunga, det är liksom inga hela låtar direkt utan det kommer ju liksom såhär.. ..infall av diverse... Man får inte gå och stjäla hos folk heller. Aha. Nej! Nej men. nej? Jag jag <laughs> <Vadå>? inte, <laughs> nej men jag trodde jag tog någonting som du ansåg var ditt. Jaha, nej. Jag dödade två och jag tänkte jaha. Det var hans får ja. <laughs> ja precis. Det där, det är mitt får. Ja, <laughs> ser de där korna där? De får du inte mjölka. Nej, <laughs> det där Man måste hitta kor också. Mm. Det Och det, det enda jag ser är grisar. Ja, det var en hel del grisar där. Men det... Det får man nog leva med. Hjälp. Det gillar jag ju inte. Nu är jag jättehungrig. Och nu är jag jättelångt bort känns det som. Det är jag kanske inte. den är nog jag med tror jag men. Jag vet inte varför det egentligen. Jag uh... Måste ha... jag ha iron här. Ja. Fast det har ju du redan. Nej. Men du fick ju upgrade. Ja det var sten så du. Jaha. Jag har gjort både trä och sten. Jag har inte fått något. Nej men du har, har du gjort alla. Andra jag vet, att... Ja. Nu vill jag ju inte titta just nu eftersom det är tid här men... Men det är väldigt säkert på att jag har gjort. Okej. Okay. Ja, besvikelse. Ja, det är tråkigt. Ja. Jag får lite så här smått panik när jag gör challenges. Mm. Eller panik och panik, det är... En, en stress, väldigt stressande känsla iallafall. Jo, <laughs> jag tror jag likadant faktiskt. Eh, och så gör man så små misstag som man <laughs> aldrig skulle göra annars liksom. Jag bara 'Åh, oh, fasen gjorde jag sådär för?' och ja. sen typ Gjorde man 17 ugnar för allt kobbel man hade, <laughs> <eller> någonting <laughs> sånt. Eller typ sådär som vi håller på nu, vad fan? Slår sönder mina saker. Du slår sönder dina saker? <laughs> Det lät onödigt Ja det är fruktansvärt, det var fruktansvärt onödigt faktiskt Det tycker jag du kan fortsätta med Yes <laughs> Kanske jag vinner den här gången? Uh, du vann sist gången, vet du Ja, jo det gjorde jag. Har du tittat den eller? På din? Nu. Ja Nej ja, jag har inte gjort det än Och du visste att jag vann ändå? Hmm... Awkward Jaha, du menar så? Nej men då? Du sa... guld... Eller vilken menar du? Guld vadå? Ja, jag pratar om challengen vi gjorde häromdagen Vilken har dem? Den där diamant, eller diamantchallengen Ja den vann jag ju! Ja, det var den jag pratade om Jag trodde du menade den jag körde med jinx Jaha, ja det fan. Vann du den? Ja, jag vann Okej däremot så vann jag ju inte den här guldarmor vi körde Nej, den vann ju faktiskt ufo Mm. Den lilla.. Där såg jag dig. Vad sa du? Jag såg dig. Nej! Jodå! Varför? För att du är dålig. Okay. <laughs> <laughs> det är ett svar på allting. Yes. Skulle <laughs> ha haft en pulverizer eller någonting? Ja det hade varit nice. Jag har i och för sig inte ens... Man fick lite mer järn. Jag har inte ens hittat järn. Fan också. Pulverisera en ko till mjölk. Ja det här jag... Har du sett någon kyckling? Uh, det kan hända. Okej, okay, jag har inte sett nån. Jag sprunger runt överallt, jag har inte sett en enda kyckling. Ah vad fan, vart är allt järn? I normala fall när man är i grottor och skit så ser man ju liksom järn. Ja. Det är du som har varit här. Nej det har jag inte. Du har hittat en grotta alltså säger du nu. Vad jag kan anta. Ja, yes, men det är ju inte ett skit i den. Nej. Nej det är det ju inte, men ändå. Det är ändå en grotta. Ah! Creeper! Bort med dig. Vad, hur står reglerna till om man dör? Då får man börja om. Eller vadå? Oh. Uh, ja, man, man får fortsätta bara. Ja. Jag tycker Och kanske hitta dina grejer som du... Uh, ja, precis. Ja. Uh. Man får okay. inte gå och dö. Uh, man ska nej, inte ja. gå och dö nej. Man får gå och dö, men det är ju inte bra att gå och dö. Nej, det är ju fel. Det är ju, det är ju inte rätt. Jag förstår inte det här. Så... Jag klarar! skulle vilja hitta en... Oh! <skratt> <skratt> en sån! <skratt> <skratt> ja, en sån ja. <laughs> Okej. Okay. Ja, yes, jag skulle vilja hitta en ko. Ah! Ja Jag ska Va? Hitta, och jag, ja. skulle behöva hitta Kycklingar? Ja, bland annat. Det här var ju lite sjukt. <här> <här> okay. Halleluja! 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 En annan sak är att man kan ju inte springa runt uppe på ytan nu när det är natt. Kan kan ju. Ja, kan, kan man ju. Men det inte rätt. Det, det blir dålig stämning ifall man dör. Ja, jo det, det gör det faktiskt. För jag förväntar ju mig själv att jag ska vinna precis som vanligt. Jag förväntar mig alltid att vinna. <laughs> jag vet inte varför. Jag bara tycker att jag har rätt bra chanser jämt och så har jag inte det. Uh, men tycker... Fan! Vad... Åh! Oh. Åh! Oh! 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 Vad dumt. Det lät faktiskt jättedumt. Det lät inte som att du gjorde någonting bra. Det måste jag ju hålla med om. Nej, det måste jag hålla med om. Vart är min... Har jag ingen wood? Åh, vad trött jag blir. <laughs> <sighs> vad är det du gör? Får man fråga vad det var som hände? Jag skulle krafta någonting, så såg jag att jag hade ingen wood. Ja. Uh, vilket innebär att jag inte kan krafta det jag vill krafta. Okej. Okay. Då kan jag inte smälta det jag vill smälta. <laughs> typ gärna. Yes. Ja, typ gärna. Typ ähm. Kan vi göra sådär. Så... Ah, spindel spindel på väggen där. Akta dig. Det är ju lilla snigel ju. Uh, ja det är det. <laughs> Faktiskt. Lilla <laughs> snigel. Ah, zombie barn. Checka. Zombie barn. Jaha. <laughs> so zombie barn. Barn. Som vi barn Vad har jag? Mm. Finns det ingenting här jag vill ha. Kan jag tänka mig. Oj, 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 oj. Nu har jag fastnat. Okej. Okay. Det har du gjort. Trevligt. Nu tog jag allt här. Kan vi snabba oss på innan det jag är för sent att ta lite mer sånt här medan man ändå står och glor här. Stressad i magen du <laughs> Jag är också är det, du... stressad Jag hittar inga kossor du, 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 du. <laughs> Åh, Vart är alla kor när man behöver dem? Uh, här, nu shit, har det. de ett Enderman-möte här borta, tre Endermans står och konverserar Okej okay. Det där var udda, jag har aldrig sett så många endermens bredvid varandra om det inte hade med det ändå att göra Det var så många? Ja, tre stycken pers Tre pers och pers, tre endermens. <laughs> Tre pers, en men. Quite hardware! Säger, jag, jag får inga shements. Men min She-Meds-grej måste nog vara trasig, för det var likadant i... Nu vet jag ju inte när det här kommer upp, men jag antar att det kommer upp efter andra. Så på Bedrock... Ja? Får jag inte heller achievements. Och när Nej. jag får det så får jag samma som jag fått innan. Det känns ju lite udda. Ja, jag, det är jättekonstigt. Jag har ett specialkonto. Minecraft-konto som är special. Um... Och Jag har lite små panik, jag vet inte vad jag ska göra. Så... Jag kan ju ha missat någonting, men jag vet inte vad det skulle vara. Det går ju typ inte att missa någonting i början. Du måste ju ta Inventory, ta... göra en Workbench och så vidare. Uh, det är faktiskt sant. Så jag vet inte vad det är jag har missat. Jag uh, har missat att spåna kossor på ängen i alla fall. för det brukar alltid spåna kossor på äggen tillsammans med grisar. Ja, det brukar jag. Uh, men det enda jag har sett nu är koss, uh, grisar och får och kycklingar. Men inga kossor. Ah, jag kan inte förstå att alla kycklingar är. sa. Mm -hmm. Ja <hums> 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 ah, det här är inte sant! Det tar med fan varenda mobb i hela världen utom, kos utom kossor. Oh, jag förstår inte varför jag inte kan hitta en enda liten, endaste liten jäkla kycklingjäkel. Det är för mig en gåta. Här är två till. Fast ett helt annat får. brunt tvåra, okej okay, trevligt. Spelar det någon roll? Nej egentligen inte, jag behöver ju inte få så det. Nej, exakt. Kan jag inte göra några mer facklor eller? Nej, det låter lovande. Min del i alla fall. Ja. Inte <hör> jättemycket för min del. Nej, det var... Bara... Vart är alla kylingar? Killing? Killingar! Ah, så här långt bort från mitt hem har jag nog aldrig varit i någon serie någonsin. <laughs> <laughs> jag har Ohärlig. till och med hittat kaniner! Jag har till och med hittat kaniner. Mm. Ja, jag hittade några förut jag med. De är, de är gulliga. Jag skiter i kaninerna. Du kan ju få en ...en tass av dem och göra en jump boost-potion. Ja, ja det är sant. Det skulle precis det jag skulle behöva nu faktiskt. Ja, exakt. du kan hoppa lite högre. Det skulle hjälpa. Aj shit, jag tar och ber min, uh, my ass back. Och här var ett gäng med grisar igen. Mm, vi har hållt på, på i 15 minuter, har vi varav en, en minut var säkert snack. Så i en, <coughs> i en hel kvart så, så har jag inte sett någon kyckling? Jas, yes. Och de sista fem minuterna har jag letat efter gris, eller vad säger jag? Vill säga, ko. Åh, oh, här var ett gäng med får! Men vart är kossorna? Ett gäng med får! Jaas... jaaaas! Det lät antingen som att hela du vibrerade eller som att du grinade. Något av det. Eh, gri grinade. <laughs> ja. Eller vad sa du? Ja. Ett gäng med får. <laughs> <laughs> var nånting där. Nu kommer jag snart hitta kyckling. Jag är väldigt övertygad om. Ja, hittar jag en direkt. Jag visste det. Det här är chicken country. Har vi ner den och sen drar vi ner... Det. Och sen så. Plupp. Så. Där. Åh, <hör> oh, jag är nervös och stressad. Och allting. På en gång. samma gång. Ja. Oh. <hör> Nej, jag <va>? fastna i huvudet. <hör> Grejen är att jag ska faktiskt, jag kan erkänna en sak. Jag hade vunnit för 5 minuter sedan om jag haft en ko. Jag har allt klart utom <laughs> mjölken. alltså Ja. Det var ju trevligt. Faktiskt. Men jag hittar inga kossor. <skratt> <skratt> Så Nej. Yes. Nej Du har alltså lyckats få wheat redan? Jag har lyckats få allt redan, utom kor! Hur fick du wheat om jag får fråga? Jag farmade. Vad fort de växte. Jas. Uh, yes. Måste jag säga. Nej, det gjorde de inte. Jag använde bombil. Jaha, hittade du det eller dödade du sklätt. Jag var ute och dödade. Mm. Aha. Så jag hade, jag hade planen ganska väl. Mm. Eh, väl utarbetad. Ja. Men det hjälper ju inte när man... Eh, ja. Ja, nej. Det spelar ju ingen roll hur snabbt och bra det går om inte sakerna som man vill ha finns. Nej, jag är ju beredd att hålla med. För det här med ägg, det var ju inte min grej kanske. <laughs> man märker ju nu att, det, att det, det har ju en del med tur att göra. Alltså du... jag har aldrig varit med om att det har funnits så här lite kossor på någon kartas. Nej, det har du inte nej. Det här är helt sinnes Nu är ni i en tredje bion Här är Vad är det, det... Är... för Ja, Nu är jag inne snart mot Desert och.. Var <laughs> det här Savanna? Aha. Men alltså, åh jag vill ju bara döda kycklingarna här. Bara för att de inte gör som jag vill. Ja. Men.. Jag förstår eller... det. Det där är ju mycket Ett gäng på. med kycklingar. <laughs> typ 20 kycklingar kanske? Ja, jag har två här. Men ja... Ja, jag kan, det kan ju ta uppåt 20 minuter innan de kläcker ett ägg har jag för mig. Jag tror det är 20. Eller om det var åtta, kanske. Åtta eller 20, det var lite udda där. Men åtta eller 20 är det. Men båda är ändå för långt. Ja. Uh, yes. När det kommer till en tävling så är det bra. Jag står och titta på en kyckling i, i 8-20 minuter och <laughs> vänta på ett ägg. Och Sen behöver man bara ett ägg också, liksom det är det som är så störande. Ja, det är den man ska ha minst av och ändå så är det jäkligt. Du ska ha ett ägg och tre hinkar mjölk. En blaskig tårta. Uh, fruktansvärt blaskig tårta. Ja, jag skulle gissa på det. Det här är ju inte ens kul. Faktiskt. <skratt> <skratt> Aj, jag håller med, jag är benägen att hålla med. Alltså. Det, det känns inte så mycket speed challenge just nu. Nej, det känns väldigt... Um... Nu när man faktiskt inte gör någonting egentligen. Det känns mm. väldigt udda. Vad har vi på tiden? 19 minuter, 20 minuter. 20 minuter. Ja, 20 minuter. De här kycklingarna är trasiga tror jag. <här> Har du också hittat allting nu bara vänta på kyckling? <här> ungefär. <här> ja. jag garanterar. Tar jag upp ett ägg så garanterar jag att jag råkar kasta det. <här> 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 bara yes! Och så råkade jag klicka. Ja, nej! Ja, då skulle jag ju bli jättearg. Så Men det, är nu... också det hanar det här kanske? <laughs> nu går jag åt sista hållet här. Jag har liksom varit sket många block bort på, åt båda hållen och andra hållen. Mm. Nu går jag åt det tredje hållet här. Och hittar jag ingen ko nu, då, alltså det är så mycket får och grisar överallt här. Men hittar jag ingen ko nu då kan jag nästan eh, hälsa hem. Då är det inte så mycket mer att be om faktiskt. Nej, nej de tyckte jag några grisar nej. Eller kor då, menar jag. Nej då. Här var det grisar och får. Det här, folk som kommer se det här alltså, de kommer nog bli lika chockade som jag jag tror jag. Eller, eller, så bara, det var en ko här, en ko där, en där. Såhär, uh, tidstaggar. Uh, ja, jag, jag önskar att de säger det faktiskt för att jag är lite orolig över att det inte finns kor på den här gatan. <laughs> ja det hade ju varit surt. Om man råkar klicka i 'Don't spawn cow' Ja, Ty. kan man ens göra det? Nej. <laughs> ja det är ju mobspåning kan du ju stänga av. Alltså, friendly mob. Mm. Det en grotta här någonstans kar Glotta. Karottan tycker om mig. Jag spåner! En mobbspåner? Ja. Åh, oh, guldäpple. Räknas det? Räknas det som vad? Ja, som Som tårta. Ja, det går ja. jag hitta en tårta i det. Vad glad jag hade blivit. Oh, vad glad jag hade blivit. Fick du ditt ägg nu? <laughs> Nej, det hade jag redan. Aha, okej. Okay. What? Ja nu fick jag den! Nu fick jag den! Okej. Okay. Torta! Grats! Jag hittar precis också. Ja de har jag hittat för länge, länge sedan. Men jag, jag hade ingen wheat. Jag, hade, då jag var en bone meal ifrån och, och bone meal upp sista wheaten. <laughs> men jag hittade tre wheat i dungeonlådan. Nej. <laughs> Åh, <laughs> <laughs> oh, det där det, det är ju sånt, det där är ju det som är, det, där är det som är Lotto i det här spelet liksom. Ja, ah, jag såg den inte först och sen tittade jag i lådan en gång till och då var, wow! Åh <laughs> oh, fy fan. Uh, nu ska vi se. Uh, hittar du inte så? Jo du vet så. Nej, inte spana inte spana nej. Nej. Det är bättre att jag spanar för jag är ganska långt bort. Ja ah, det var det jag skulle, men jag, jag försökte tabba till ditt namn, men det gick inte. Vi ska se hur långt bort det är om jag än ser eh... Jag är på minus 120, 820, minus 50 Jag skulle bara se ifall jag hittade mitt camp och jag ser att det är rätt långt bort fortfarande, jag springer dit och så hämtar jag grejerna. Mm oh, hopp! Shit vad långt jag sprang för att hitta kossor! Och det jävliga var att jag sprang åt alla hållen! Alla tre hållen förutom att det ena hållet kan jag inte springa åt för det är vatten där vi startade. Mm jag sprang åt alla håller för att leta efter kossor. Och det sista hållet hittade jag kosa. Jag hittade några, eller några hittade typ 20 kor eller någonting men jag dödade allihopa. Okej. Okay. <laughs> Bara för att uh, inte du skulle ta Ja, uh, ja, självklart. Nu så vi få... i, i, ni som kommenterade, den en tävling. Uh, precis. Det var därför jag dödade dem, Så att han inte skulle få dem. Så, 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 så. Sen var det.. Aj, det, jag var nervös när du sa att du hade allting för jag stod där och bara väntade på ett ägg och hade den där witen som var ett steg ifrån färdig klar. Men jag hade, hade inget vatten i... Där kom den! Ja, ah, jag hade gjort alla achievements för att få den också nämligen. <laughs> ja men alltså jag fattar inte varför jag fick benchmarking nu. Ska vi se här. Det var väl benchmarking typ jag fick? Ja det var det. Jag gjorde ju... Jag fick ju benchmarking i början. Här har du! Ja, det var din ja. Nej yep. det där alltså, när jag sa, när jag sa så här um, att jag har alla ingredienser, det jag behöver det är kor. Mm. Då hade jag redan haft alla ingredienser och det enda jag behövde var, var kor i några minuter innan det. Ja. Ja, så att jag sprang runt nu, nu är klockan 25, jag har sprungit runt i över 10 minuter och <laughs> bara letat efter kor. Jag har cirkulerat runt den här knölen bakom dig och bara väntat på ägg. <laughs> ägg hittade jag med en gång i stort sett. Jag hittade ju inga kycklingar, så jag visste att det här är Extreme Hills, eller typ Extreme Hills, Taiga, så här kalla ställen. Här är de alltid kycklingar. Ja. Så där ser ni ni som kollar nu, det här är så jävla random alltså. Ja. 10 vi. minuter hitta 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 ko, och ni kommer se, eller ni, ni har ju sett uh, hur långt jag har sprungit åt alla håll utan att hitta någonting. Jag var ute i mörkret på natten och sprang och satte ut 40 facklor åt ett <laughs> håll. Åt ett håll satte ut 40 facklor för att hitta hem ja, igen. Det var därför du fick så mycket ben. Uh, ja, jag, fick, jag dödade faktiskt bara två skelett, uh, för jag orkade inte döda massa folk i onödan Jag dödade nog säkert sju, och uh, fick bara två ben Jaha, jag fick tre ben på två skelett, men det uh -huh. var, jag, alltså, jag sprang och sprang och sprang och sen, nähä det gick inte, då vände jag och sprang åt andra hållet, <laughs> tredje hållet, nej alltså shit Panik! Uh, oh, ja, det här får vi göra igen i alla fall Ja det får vi göra Det här är ju sådana saker man kan göra om och om igen, för det är ju en tävling liksom ja, ja, ja Uh, ja, du har dödat kor <laughs> uh, Tack för att ni tittade i alla fall, uh, det var en grym challenge. Uh, besök ah, okay. gärna Softis FFS på Youtube, det kommer finnas en länk uh, nere i beskrivningen här som ni kan klicka på för att se, komma direkt till hans kanal. Och så finns det en länk till Chris Whippet i beskrivningen till i min video, under videon i beskrivningen. Ja yes. asså. På min kanal. <laughs> uh, För att se bådas vinklar helt enkelt. <laughs> ja, exakt. Så man ser vad som Ja. <laughs> så ses vi i en ny challenge, säkert. Det lär vi nog göra. Ja. Yes. Ha det gott! Och förresten glömde jag säga, Tyckte ni om detta och är väl, äh, nya till kanalen så är ni väldigt välkomna att prenumerera och tumma upp videon. Mm, och berätta vad ni tyckte. Yep. i kommentarerna. Vi läser alla kommentarer och jag i alla fall svarar på alla kommentarerna. Ja, jag försöker svara på så många det går. Japp. Yep. Så ses vi i nästa video innan ja. det blir mörkt. Hej <laughs> <laughs> Hejdå! Hejdå!